Ja, idag har vi en situation där Migrationsverket alltså måste släppa personer som borde vara i förvar just därför att det är en sån brist på platser. Och vi tror att med det här tillskottet så kommer situationen att bli bättre och förhoppningsvis så kommer också fler då att återvända hem. Moderaterna vill under kommande mandatperiod satsa 100 miljoner kronor varje år för att skapa 250 nya platser i Migrationsverkets förvar. Idag finns 357 platser där personer som inte frivilligt lämnar Sverige kan placeras i väntan på utvisning. Förslaget ska enligt Johan Forsell bidra till att det han kallar skuggsamhället inte växer. Det är ungefär 50 000 idag och sen säger Migrationsverket att kommande år så är ytterligare 41 000 personer som förväntas avvika. Sammantaget det är en större svensk stad inom några år om vi inte vidtar åtgärder för att bryta utvecklingen.